av mars I år så fick Sverige besök av basketbollfantasterna Harlem Globetrotters. Och vilka var inte ute på Arlanda och mötte de här långa killarna om inte Agneta Sjödin och René Nyberg. Och inte nog med det, de här tuffa tjejerna kunde inte motstå frestelsen att faktiskt spela basket med dem på ett fullsatt Globen I Stockholm. Ja, med Harlem Globetrotters. Men de ville ju inte komma som riktiga amatörer, så de tränade förstås ordentligt först. En hel eftermiddag. I've got it! Who's got it? I've got it. Välkommen till Arlanda flygplats I Stockholm. Vi ska nu få möta The Harlem Globetrotters, basketlaget från Chicago. Ja du Agneta, möta, det skulle vi få göra I dubbel bemärkelse. Mm. Möta dem på planen också, på basketplanen tillsammans med Washington Generals. Ja, vi får vänta lite här I planet, det är lite sent. Där har vi Sweet Lou Dunbar, den stora stjärnan. Ja, det är den. Det håller på nu. Han är också först av planet. Don't tell me you two are the players. Yes, we're the players, man. No. Are you too short? Huh? Are you too short? I don't know. Can you jump? No. Oh, yeah. Oh, sure. Oh, yeah. Uh-huh. We're the slammers of Stockholm. Oh, the slammers of Stockholm. Well, we shall see. Lite kaxiga där, du. You're welcome. Det är nervositet och då blir man kaxig, tror jag. Oh, här kommer Michael Douglas. Hey, hey. Hi. How are you? Fine, how are Welcome. You? Welcome. Good, thank you. Hey, I just woke up. Uh-oh. Hey, but we're ready for a really, really great show. Hi. Welcome. You must be Sandra. Yes. Ja, där har vi alltså Sandra, den enda kvinnan I laget Harlem Globetrotters. Hon har bott och spelat I Sverige. Mm, och här är våra medspelare. Spelare ur Washington General som faktiskt reser med Harlem Globetrotters runt hela världen. Så att de ska få vinna. Ja, precis. Det måste vara tufft alltså. Och alltid förlora. Alltid förlora. 98% vet jag att Harlem Globetrotters vinner I... Statistiken är 98%, så att de är väl lite trötta på det. Ja. Vi ursäktar oss lite här så att de inte ska tro för mycket på oss ikväll. I'll cover her. Hold Sandra to a few buckets tonight and we'll be okay. Okay. Do you don't speak Swedish at all? Because no, I know... I was only here for like in Visby for 6 months. Okay. I was... But you should know things like, hey, hur mår du? You know what, I think when I was here, I did. I remember those little words. But right now, because we travel so much, we're in so many different countries. And at this point in time, I don't know. You're a little bit tired, I guess. Yeah, yeah. Bam! Harlem Globetrotters började sin karriär för hela 65 år sedan. Mm, och så här såg du på den tiden. Grundaren, han heter Abe Sapperstein. Och rest mycket har de gjort över hela världen. De har varit I Rio, I Paris och... Och i Berlin 1951 var de, och där var det ett publikrekord som faktiskt fortfarande håller än idag för Harlem Globetrotters. De hade 75 000 åskådare. Den där långa mannen vi ser där, 2,16 lång I hand, det är Wilt Chamberlain. Den ja, besöker Moskva. Just det, och Nikita Khrushchev kom till och med och mötte dem utanför Kreml. Så det är stora stjärnor här. Mm. Och här befinner vi oss mitt ute på Stilla havet ombord på hangarfartyget USS Enterprise. Ja, de har som ni ser här rest över hela världen, Harlem Globetrotters. Men nu är de alltså I Stockholm. Och vi fick följa med på bussen, Agneta. Mm. Och vi frågade dem vad de kände till om Sverige. Och vi frågade dem om vilken de tycker är världens bästa basketbollspelare. My name is Rex W. Post.
and I'm the tour manager for the Harlem Globetrotters. You're traveling around the world with the Harlem Globetrotters? Correct. All the time? Yes. How much time do you spend traveling? All the time, basically about 10 months out of the year. Oh, really? Not in one particular segment. For the United States tour, and the tour we're on, tour leg we're on now runs about 4 months or better. Then it's segments of 90 days, and then back and forth to like Los Angeles or wherever for some other arrangements. So basically I live in a suitcase. My name is Tex Harrison, and I know it is the home of Ingemar Johansson. My name is Osborne Lockhart, and I know that you have or had one of the greatest tennis players in the world, Bjorn Borg. He was from Sweden. Hi, Michael Douglas, the king of basketball comedy, right here at you. Who do you think is the best basketball player in the world? There's no way to determine that. There's a lot of great basketball players. There is no way to determine who is the best. My name is Curley Boo Johnson of the world-famous Harlem Globetrotters, and I feel that the world's greatest basketball player is Michael Jordan. I'm from Chicago. Michael's a friend of mine. Oh, well, quite obvious that Michael Jordan, since the Magic Johnson is retired, I have to go with Michael Jordan. My name is Frank Shaw, and I know exactly nothing about Sweden. Ja, det är stora delar utav Harlem Globetrotters och sådär. De känner inte till mycket om Sverige. Nej, där, det gör de inte. De kanske ska sova på saken. Ja. Jaha, nu ska de alltså ta igen sig lite grann, vila upp sig lite. Jag vet inte, vad tycker du att vi ska göra, René? Vi borde väl också vila inför matchen, men framförallt borde vi träna. Okej då. Vi gör det, va? Kom. Det går nog, men jag tror att vi faktiskt kommer behöva lite hjälp. Tycker du det? Jag tycker faktiskt att vi har fått till med lite här under dagens lopp. Vi har hållit på och tränat nu hela dagen faktiskt. Och det är väl inte en av våra bättre sporter, även om vi är väldigt bra på andra. Harlem Globetrotters är inte att leka med, Agneta. Nej. Och vi har, på grund av att vi ska spela mot just Harlem Globetrotters, ringt till. Fältreich. Faktiskt Sten Fältreich. Bengt var upptagen. Ja. Men Sten. Min son kunde komma loss. Ja, kanske Sveriges bästa basketbollspelare kommer och ska coacha oss. Hoppningsvis lite goda råd. Ja, lite dunkar och sånt, ni vet. Som hör till spelet. Nej, men tjena. Nej, det där kunde ju du. Ja, då, de brukar gå in. De brukar gå in. Ja. Ja, Sten, fan vad lång det gör du. De säger det. Är det en förutsättning det eller? Nej, inte förutsättning men en fördel. Det är det. Ganska stor fördel. Ja, om man kan använda det på rätt sätt. När började du lira? Början av 70-talet. Jag växte upp i Alvik, som alla vet vad det är, hoppas jag. Även de i Södertälje. Och var med då om den här första basketboomen när Alvik och Solna började plocka hit amerikanska spelare. Så jag var med då och spelade när det verkligen var hås på basket. Ja. Nu börjar det komma tillbaka, tack och lov. Kan det här som sagt? Tror du att vi är några ämnen? Ja, jag tittar lite. Det ser lovande ut. Jag tror titta, ni... så pass! Jag tar inte ut för mycket nu, men basket handlar om att kunna göra bort motspelarna. Aha. Och det gör man genom kroppsfinter eller bollfinter. Så att okay. Om man har en bra variant i bagaget, då klarar man sig rätt bra. Så att om jag lär dig en bollfint och dig en kroppsfint, så... kan ni känna er säkra på att... Okej, okay. Då är det ju kört för Harlem. Harlem! Kan du åka hem igen? Nej. Jag är spelfördelare, du försvarar på mig. Okej. Okay. Och jag ska finta bort dig. Ja. Driv jag till höger. Och snyggt jobbat! Det här är en bra skott, fint som alltid går hem. Finta med bollen. Och är ni redo nu då att möta Harlem Globetrotters? Ja, vad säger du, Agneta? Det är vi, va? Ja, det är vi. Ja, det är vi. Nu är ni på väg. Ja. Minuter kvar. Jag hade gärna tränat en vecka till, ja du. Fullsatt Globen. Ja, 15 200 åskådare var det faktiskt. Och det är rekord. Rekord i Globen och faktiskt rekord för all inomhusidrott och alla kategorier i Sverige. Pressen är på er, tjejer.
Ja, jag vet. Ja, men det är du som har tränat oss. Går åt skogen nu, så är det ditt felstem, vet du. Mm, ni fick ju värma upp ordentligt. Det här är fjärde varvet. Ja, var det inte femte det här? Jag tror jag tycker det var. Jag, mina knän är väldigt... Jag drar inte upp dem lika långt det här varvet. Så. Här är vi på väg och vi ska träffa Michael Douglas. Mm, fast det är inte han. Nej. Det här är publik. Ja, man kan se att det här är en riktig familjeföreställning. Ja. Ni ser vad mycket folk det är. Och där nere ska vi alltså spela. De ser förväntansfulla ut. Har laddat upp här med alla. Han är beredd att säga vad han tycker. And check this out. Y'all are gonna be the unsung heroes for tonight. We are. Yeah. No, you are the heroes. We yeah. just something to, you know. Yeah. Are is everybody ex-pros? All the guys? Some has, yeah, you know. Like in the United States, there are so many great basketball players. Mm-hmm. I'm talking about maybe millions. Oh, yeah. Not yeah. thousands, but millions. Yeah. That no one will ever hear about. Everyone can't make the pros. There are only like 400 guys in the pros. You know? What do you think the dream team, does that, is that going to be exploding more for the basketball? I don't think so. I don't think, and I really don't think that the United States should have sent that type of team. No? Because the United States, they were so more advanced in the game because we play it so often. It is so economically infeasible for us. You know, basketball is everywhere in the United States. And I don't think they should have sent the dream team, but I think they've got a chance to show the world that, you know, the United States is the superpowers in the game of basketball. Stockholm, are you ready for basketball this afternoon? Sten, ska du förklara för tittarna vad The Dream Team egentligen var? Ja, Dream Team, det var ju USAs OS-lag i basket. Och första gången så fick USA skicka med proffs. Och då skrapade de om sina bästa proffs och vann i stor stil. Mm. Då var din kompis där med Johnsons stora dröm att få ta hem guld innan han la av med basketen. Ja, kompis och kompis. Det är faktiskt så att vi har spelat tillsammans i samma skollag, alltså alla, samma college-lag. Och det var mycket på hans initiativ som de verkliga stjärnorna orkade åka till Barcelona. För normalt sett var deras säsong slut. Nej, men till slut så fick han med sig hela kadern av toppspelare. Och det blev ju en enorm PR-fullträff för basketen. Mm. Det var ett ganska oamerikanskt svar tycker jag utav Michael Douglas. Ja, självklart. För att USA och basket är ju nära förknippat och sist USA skickade college-spelare så förlorade de. Så att nu var proffsen där och gjorde sitt jobb helt enkelt. Mm. Jag kommer några andra proffs. Jag tror de heter René Agneta. Ja, det var en rätt fantastisk känsla det här att springa in på Globen och dessutom publikrekord med 15 200 åskådare. Det är kul att få känna hur det känns att vara där nere på, om man har gått på hockey och sådär. Känna hur hockeykillarna känner sig lite grann. De är ju så van. Ja. Ser lite tagna ut där. Kommer ni ihåg något nu av mina goda råd? Det är nog ett stort svart hål där tror jag. I stundens allvar så vet jag inte. Det hände så mycket där på banan när vi spelade så att dina råd försvann lite igen i periferin stundtals. Oj, där är man kaxig. Ja. Det är lätt att vara det när man sitter på bänken. Ja. Man ska ha en positiv inställning, det är helt rätt. Och här kommer de då, Harlem Globetrotters till publikens jubel. 15 200 tror jag de sa. Mm. Han kommer att ta väldigt mycket stor plats den här Sweet Lou Dunbar, kommer ni snart att få märka. Han är Prince Clown of Basketball. Heter det då när man är The Showman och de har två showmen, det är Lou och det är Michael Douglas. Och det är Michael Douglas där som står och dammar av Sweet Lou. And put him down from Dyersburg College in Atlanta, Georgia. You're gonna love him. Number 24, the court gesture, Michael Douglas. Där har vi alltså clown nummer två, Michael Douglas. Och de här spelarna nu som utgör Harlem Globetrotters, det är före detta college-stjärnor. Spelare som inte har lyckats bli professionella i NBA-ligan. Excuse me, where are you going? I'm going home. You can't go home. We've got a game to play. I've been out here 10 minutes and you haven't called my name yet. Oh, all right. You're next.
I'm next. That's right. You're next. Well, I guess so. There's no one else left. So, ladies and gentlemen, in his 15th year with the Harlem Globetrotters, this 6'9" star can play every position on the court. An inventive comic who is renowned for his remarkable half-court hook shot, he has thrilled and delighted audiences on every continent. From Houston, Texas, where he was an All-American at the University of Houston, please welcome the reigning clown prince of basketball, number 41, the one, the only, the large one, Sweet Lou! Ja, Sweet Lou berättade att det är någonting som händer med honom när han kommer in där på planen. Han kan verkligen kombinera komiken med bra basket, och det är det som han också tycker det går ut på att vara stjärna i Harlem Globetrotters. Not today, babe. We're in Stockholm today. The line's up here with me. Come on up here. That's right. Ladies and gentlemen, the 19. Kolla in där. Han tar lite ur någon burk. Det är klister. Ja, men det är väl. Använder man det? Det är väl handbolls. Ja, handbollsklister. Ja. För att kunna greppa bollen bättre. Jaha, får man ha det i basket? Nej, egentligen inte. Men nu ska han göra lite tricks. Matchstraff. Så han smög lite med burken. Det hade jag behövt. Så jag inte såg den här burken tidigare. Man kunde ha gått förbi det. Och det är lite uppvärmning. Det påverkar skottet negativt. Men greppet om bollen är bättre förstås. Jag vet att Sweet Lou också är likadan av planen som han är på. Vad kan vara bättre än att få folk att skratta, säger han. Och är en sån practical joker. Musiken ni hör i bakgrunden, det är Sweet Georgia Brown. Så de alltid har deras melodi, så att säga. Ja, deras signaturmelodi, den har hängt med. Look up, Sam! Oj, oj, oj. Ja. Den satte han, du. Just one more. I got it. Korgen är alltså, den är 45 centimeter öppningen, så att det är inte mycket yta att träffa rätt på. Där missade han. Men det var nära. Jag tycker det är rätt skönt som glad amatör att se att de missar emellanåt. Vi gjorde en liten sån här pepp där. Och så har vi domare nummer ett. And from Aurora, Colorado, he's a paramedic in the off season. Please welcome Ron Stjernholm. Sen en kille med svensk klingande namn. Ja, Stjernholm. De verkar inte så nervösa. De laddar för match på lite konstigt sätt. Lou har ju alltså varit med i 15 år. Det är fantastiskt. Att han orkar. Ja. Och mycket av skämten man får höra är de samma, från land till land. How you doing, sir? Nu är det dags för uppkast, men det har han inte uppfattat tydligen. Jag ser hur länge domaren orkar höra på det här. Here we go. Get up, Woody. How you feel out there? Let's make that thing work one time. Talk to me up there, old boy. Och de börjar direkt med en av deras mest berömda. Ja, det är en så kallad weed. Det har de hittat på själv när man som blandar väv. Spelarna springer som en väv. Mm-hmm. Kallas mycket riktigt weave. Och det har Harlem Globetrotters utvecklat. En lång trepoängare. Miss. En retur. Han låter väldigt mycket, Sweet Lou. Ja, det är snyggt pass. Över axeln bara. Där kommer igång, Sweet Lou. Han spelade i Houston i Texas. Och han var väl ledande, alltså en tongivande spelare på sin tid. Nu har han väl blivit, nu är han over the hill som det heter. Han är gammal nu, men han var född 1953. Så att Mark Richardson. Han har bevisligen haft kvaliteter och nu lever han på rutinen. Där har vi honom. Det är bra med lim där. Man kan stå levande med bollen ett tag. Yes sir. Ja, det är en foul.
If you don't mind, that's my job. Al's on eight, the little white dude, two shots. That's right. Ball's on number eight, the little white dude. Two shots. Little white dude. Många namn mot sådana laget. Vita killar. Det är många små vita killar. Yeah! Ja, där satt den. Det måste vara hårt för Washington General-spelarna. De blir hela tiden häcklade här. Mm. Ja, vad säger Sten som gammal basketproffs? Ja, det skulle vara svårt tycker jag. Med tanke på att ställa upp på det. Med tanke på att alla de här, även då Washington General-spelarna, är college-spelare som är vana vid att ge allt och känner sig säkert förutmjukad att förlora, så är det starkt att orka vecka efter vecka. Sweet Lou var faktiskt nära att bli en NBA-spelare. Mm. Det vill säga komma med i den här fina amerikanska proffsligan där alla tjänar miljoner och miljoner dollar. Ja, det är otroligt mycket pengar i basketsporten. Mm. Och det har verkligen exploderat. Ska säga, sista fem åren så har det blivit fantasisummor i basket. Slut. 24 miljoner kronor om året. Oh, sådan. Man kanske ska träna lite mer och åka högre. Ja. Ser man någon framtid. Det där borde väl vara halva. Halv Nelson. Ja. Så lite boxning. Man kan ju även se pengarnas betydelse på publiken, framförallt i USA. Jack Nicholson är ju stor fan och har väl även till och med ett eget basketlag, inte så? Nej, det har han inte ännu i alla fall. Men han är väldig supporter av Los Angeles Lakers, det lag där Irving Magic Johnson spelar. Så han har en egen stol och ett abonnemangskort. Så han sitter alltid han på samma ställe. Då, ja. Two shots. Two shots. Two shots. Two shots. Two shots. Thank you. Hey, ref. Yes. Two shots? That's right. Two shots. Hey, two shots. Two shots. Look, he knows it's two shots. Everybody knows it's two shots. Everybody knows? Everybody. Okay. Hey, little boy. How many shots? He don't know. Get out of there when he's got the ball. Get out of there. Hey, stay out of there. Two. Alla. Allt för att stressa. Ja, alla metoder är bra utom de dåliga. Mm. Vad kan man säga om den svenska basketpubliken, Sten? Som sitter här nu? Nej, eller? Det här är ju självklart en familjeföreställning i stora mat. Men jag tänker på ja, våra svenska basketstjärnor. Vad är det för publik? Ja, jag tror att det är många som fortfarande går som upptäckte sporten på 70-talet. Och nu kommer en ny roll. Och så sakta växer väl... Oj, vilken fräckis. Sakta så väcker... Han höll på att göra mål i egen korg. Han gjorde mål i egen korg. Han tyckte det var närmre. Som 40-åring så börjar det bli lite jobbigt att springa. Det här är fräckt. Ja, det här är snyggt. Mäktig bakåt dunk. Oh, yeah. Sky Wallace kallas han. Jo, och sen så vart efter tv visar mer och mer basket så tror jag många unga människor också upptäcker sportens tjusning. Så jag tror sakta men säkert kommer publikintresset stegras. Nu står han och låter som en nymfparakit eller något där nere. Jag ser det så de låter. Jag tror det. Alltid undrat. Låter som en... Påfågel på. Ja, men det lyckas. Och där missar han. Ja, där missar han. Ja. I'll do it next time by myself. Ja, säkert. Det är fina finter. Där hade han bollfinten där som jag lärde dig, Agneta. Såg du det? Han fintade upp. Nej, jag ser ingenting. Jag hör inget. Jag förstår inte vad du menar. Ja, där kommer den. Dunkas det igen. Nu fungerar det. Nej, den får jag träna lite mer på.
Du dunkade en del på våran träning också, Sten. Ja, det är som sagt, är man 2,10 så är det inte så svårt. Men korgen sitter alltså 3,05, 3 meter 5 centimeter ovan mark. Den där är snygg, du. Ja. Han lurar ut honom bland publiken. Snacka om att göra till åtlöje. Retas kan han i alla fall, Lou Dunbar, även om han inte är någon, något geni i försvar. Come on, let's go with the time out there, homie. Kick that thing. I miss you. Who got it? Time out. Vi kallar honom time out. Han kallar time out. Ja, han bestämmer väldigt bra. Och gör mål. That is no basket. It went through the hole. You cannot call time. Jag kommer att tänka på Pippi Långstrump. Det är inte lätt att vara förmyndare, eller domaren har svårt med honom nu. Is that channel 4? It is? That's channel 4. Yeah. Hi channel 4. We watch channel 4 all the time. Ja, visst. Och vi är strax tillbaka. För dig med Volvo-kort. Nu kan du få Volvo original bromsklossar. Plus arbete. För endast 435 kronor. Monterat och klart. Hos Volvo-handlarna. Sitter diesel, ryker mindre och ger renare avgaser. Tonårsrebell, artistkarriären, bankdirektörer, privatlivet och musiken. Lita på mig. Du kan lita på mig. Tillsammans med sitt band spelar han flera låtar från nya plattan. Torsdag 9:30. Thomas Ledin special. I think when is first and then I'm next. Okej, Renée, då var det dags. Ja, oj. Lär dem något om Sverige nu. Några djupa andetag. Om det svenska stålet och så vidare. Ser bra ut. Vad säger du mot dig? Att du ska inta position? Ja, de sa någonting om att dribbla på och skjut eller något sånt. Ja, just det. Gör mål. Ja. Problemet är här för mig att i och med att det har varit period så trodde jag att... att vi hade bytt sida. Jaha. Men det gjorde vi inte. Nej, de har lite andra spelregler. Ja, och här kommer Harlem-killarna fram till mig och ska få ner mig på jorden. Och det gick väl snabbt alltså. Ja, det kan man nog säga. All right, watch out! Everybody get a man! Och så här undrar du vart du ska här, sätta bollen. Just det, precis. Det ser ut som du tror att du spelar försvar, men det gör du ju. Nej, precis. Du ser här nu, undrar jag... Where are we playing, säger jag lite. No. Hit him in the head. Slå honom i huvudet. Ja. No.
airball skrek han. Det får du klart för nu tror jag när du ser att... Nu vet jag att vi spelar på vilken sida vi spelar på. All right, you know you should have talked to him better. Oh yeah, don't worry about it. Bring that thing on over. Dina råd där, Sten, de var faktiskt, som man heter så här i början, helt bortblåsta. Ni ursäktade. Det är inte varje gång man har premiär i en sport och det är 15 000 på läktarna. Sten, jag måste ärligt faktiskt säga att jag tror att det inte räcker med att kunna två, en bollfint och en kroppsfint. Ah, men titta här då. Titta, ja. Ja, vad snygg pass som inte annat. Ja, precis. Och ta retur också. Men de ville hela tiden att jag skulle skjuta, va? Och jag ville passa. Ja, det förstår jag. Ja. Och Michael, han stressar mig. Ja, för nu är Michael Douglas inte den skränande Lou Dunbar. Så nu är det Michael Douglas som leder showen. Yeah. Shoot it if you want. What, shoot? If you want to shoot it, shoot it. All right, you better move then. Well, I'm gonna move, but I'm gonna move. Rätt, René. Oj, det var ju foul. Ja, han foulade med där. She get two shots. But I didn't mean to do it. Nej, det är säkert. Och då så får jag ju alltså två stycken straffar. Blir du glad då? Nej, ja, kände du liksom hur lyckan bara strålar ut? Ja. Don't worry about all these people watching. Don't. Och han gör ju allt för att underlätta. Just det. Ja, det är miss. Fick ingen uppvärmning. Inget träningsskott. Nej, men Michael ville att jag skulle kliva fram ett par steg där. Men domaren sa nej. Ett försök till och det hade haft tiden. Ja. Men så blev det inte. Inga poäng. Men det var väldigt roligt faktiskt, måste jag säga. Fick mycket applåder. Ja, det var en upplevelse att få spela mot det här gänget. Överhuvudtaget att få spela i Globen inför 15 000 åskådare. Och ingen bua. Nej, precis. Jag får passa på att tacka publiken här kanske. Nu skriker om goaltending. Det är alltså att man tar bollen när den är på nerväg. Och då räknas det poäng. Och det var Michael Douglas som fick poäng på den. Michael Douglas, han är snyggt. Där fick ju de visa lite att de har kvaliteter också. Inte bara springa runt och vara statister. Det lurade. Michael Douglas är 32 år. Hey, 1042. Nej, jag skojar. Jag skojar. Det är när han är nyvaken. Han har varit 7 säsonger har varit i Harlem Globetrotters. Och han är faktiskt väldigt, väldigt barnkär, Michael Douglas. Och på sin off-season, som det heter, när han inte är med och turnerar jorden runt, så är han frivillig i ett ungdomsprogram och försöker... Kul. Få vilseledda barn rätt på Sandra rätt spår. Sandra har samma inställning när vi gäller barn. Ja. Också väldigt barnkär, Sandra. Den enda tjejen. Keep the D on. Off. Man kan säga det att om ni letar efter honom och inte hittar honom så följ barnen. Ja, vad en pass för mycket där. Jag tycker Washington Generals, de håller spelet uppe hyggligt i alla fall. Även om vi ska komma ihåg att det här då inte är blodigt allvar, utan det här är ju en lek, basketlek. Nice pass. Boom! Johnson! Listen to me. You right there, Boobie? Och de här läckra dräkterna de har på sig, Harlem Globetrotters, de är också nästan original, i originalutförande i alla fall. För att det var alltså den här Abe Saperstein's, grundarens pappa, som sydde upp dem. Så för 65 år sedan så såg dräkterna likadana ut. Och det är rätt kul, de ser ju moderna, de är ju fräna. You got bad breath. De spelar mycket mot domaren och även mot publiken. Talk to me one time. Talk to me. Everybody okay? Stop that ball. Oh no. No. Nu är det Washington som... Ja, nu blir han blockerad. Whose ball is it now? Washington ball again. Well, let Washington go get it. Ja, ska vi minst inte hjälpa till på något vis. Stop it.
No, no. That's all. Jajamensan. Trepoängare. Trepoängare, ja. Gjorde du många sådana under din tid? Nej, inte. Det är väl en ganska ny regel? Ja, relativt. Jag kan inte säga exakt årtal. Men, oj, och det här har vi en till kontra med. Men linjen går drygt 6 meter ut från korgen. Korgen har en diameter på 45 centimeter. Så att det kräver några år av träning innan man blir säker på dem. Här är ett nytt försök. Och det sitter också. Ljudlöst. Let's go, Boo Johnson. Bring that thing, son. Come on down. Boo Johnson, hans pappa, har även spelat i Harlem Globetrotters. I den här nummer 17, Boo Johnson. Otrolig på att trixa med bollen. Han höll på att träna där lite innan matchen utanför arenan. Väldigt duktig. Ja, en bollbegåvad liten kille. Han är inte så lång. Mm. Men jag pratade med honom lite före matchen och han sa att han hade gjort 5 säsonger för Harlem och kände väl att det kunde vara kul att börja spela riktig basket igen och undrar om jag hade några bra kontakter. Så att han får väl marknadsföra sig själv här nu lite i programmet. You're right, Michael. 2 + 2 = 4 all over the world. But today, while we're here in Stockholm, 2 + 2 = 2. 2 + 2 = 2? That's right. Where are you from, Norway? Det var 3 poäng där, va? Du uppskattar det mycket. Var nu att läs på lite här om Sverige-Norge-historierna. This is your water? You may have some. Go ahead. Come away, my lady. Yeah. What? Hey, next time. How you doing, kid? How you doing, man? Let me borrow this. Det är bara 4 man i anfallet, för det händer grejer vid sidan om här. 4 man i försvaret, eller? Mm, de har sagt annat för sig. Douglas är tydligen växtkryckare på fritiden, inte bara barn. Ja, det är ett tecken på deras... Oj, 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 vilken dunk det där är det. På deras känsla för att ha med publiken i sammanhanget. Defense! Defense! Oh no, no! No foul! No fouls! That's good D! Men man ska säga också om Michael Douglas att han har faktiskt ett business degree från universitetet i Memphis, Tennessee, där han kommer ifrån. Så en välutbildad kille, men precis när han hade gjort klar sin utbildning så såg han en annons om att de sökte nya spelare till Harlem Globetrotters. Så istället för att söka jobb så blev han en kringresande globetrotter och har stannat i 7 säsonger. Inget i väskan. Where did you get the bag? Over there. Over where? Over there. From whom? From a lady. What did the lady look like? She was a pretty lady. Why don't you look inside the bag for some identification? Let's see then. Well, whose bag is it? Whose purse is this? Oh, it's yours. Hi. Do you forgive me? You don't. Well, let's just see what we can find here. Nej, han får inte titta i väskan. What's your name? Katarina. Katarina. Come and get it. Come and get it. No, you come and get it. Oh, hey, what are you doing? Can I please just have my bag? You sure may. But first, are you having fun? Yes, I'm having a lot of fun. Well, guess what? The fun has just begun. It's gone. The beach is like sweet in a kid. Hon vill inte dansa, du. Hon var inte lättflörtad. Katarina says he's not dancing at all. Come on, Katarina. Here's your purse. Okay. Thank you, Katarina. We'll see you next time, all right? Bye. How you doing, man? Come on out here and show Katarina how it's done. Det är riktigt Travolta. Oj, han är cool. Han är underbar. Han är loose. Han kan verkligen det. Kanske kommer från Chicago. Ja, just. Apropå det, Chicago, man undrar var de fick namnet Harlem Globetrotters ifrån. Man tror ju att de kommer från stadsdelen Harlem i New York. Men de kommer alltså ifrån
Chicago, och de fick namnet på grund av att det var tre stycken svarta spelare som kom in i laget för en herrans massa år sedan, och han kallade dem, tränaren kallade dem för Harlem-killarna, och sen dess så blev det Harlem Globetrotters. Nu är det lite Harlem-boge på gång här. Det är den här Curley Johnson som alltså skulle vara intresserad av att spela i Sverige, sa han. Så nu, titta nu. Nu har vi en land för honom. Det här ska ni se. Det där tar tid att lära sig. Konster. Pröva, får ni se. Kul att se. Everybody get one. Oh no. Oh no. Stop it. Stop it. Oh, don't hit your own man. Cut it out, man. Cut Let it me out. Do it. Yo, cut it out. It Stop is. It. It's off. It's off. Yay! Nu är basketen så etablerad och när Harlem Globetrotters började spela så var basketen ganska ny och okänd sport. Så att innan den blev så pass etablerad så var det just många lag som reste runt och spelade mot varann och hade uppvisningsmatcher. Även om de kanske inte var så här clowniga då. Oj. Quasimodo, det var där. Nu fick han stegfel. Så har de Globetrotters, kan man säga då, en liten kvarleva av det här när basketen var ett nytt fenomen. Här kör de en sån här weave igen då, ja, just precis. Det är patenterat. Ja, du. Det är kul. Nice shot. Take your time. 2 points, Mark Richardson. Going home. All right, how you feel one time? Yeah. All right, let's rock and roll. Pump that thing. Keep that thing moving. Ooh, there, look up, big body. Keep it moving. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. One time. You got it, boy. Let's go, son. All right, you. Woo. Man, where the ball went? The ball's over there. Sorry about that. Han gillar att dunka. Och det var en sån här bakåt dunk igen. I slutsekunden dessutom. Vi har en period kvar och där ska du in, Agneta. Innan dess hinner vi gå in i omklädningsrummet. Lou, did you start playing the street basket? Oh, well, yeah. See, I'm from South in the United States, and we used to call it the patch. But see, people upstate like New York, they play out in the concrete. See, I started out on the dirt in the patch, but it's the same thing. It's very similar. So, you know, when it rained, we had nothing else to do. We were outside playing basketball. I think that's where everybody gets their starts, outside. I mean, you guys gonna have to probably wait till summer before you guys go out and do a little street ball. But yeah, everybody, that's where we all start. Yeah. Basketball, you don't need nobody. You can go out all by yourself. Yeah. But you know, but later on in life, when you start, it's a team game. But you can start on your own. Once you get into the organized basketball, then they teach you all the fundamentals and the things that you don't learn on your own. And from TV4, Agneta Shadeen. Och nu är det inte Agneta. Hur känns det i magen? Ja. Så här efteråt så känns det ju väldigt bra i magen. För du vet hur det gick. Men då visste du inte. Jag fick ju då, istället för Douglas, så fick jag Sweet Lou. He did it. I know. I got it. Yeah, you come. Oh, sorry. Jag skulle då punktmarkera nummer 30 där. Det var inte det lättaste, ska jag tala om för er. Han var snabb och så höll han i mig också. Det borde man ju inte få, tycker jag. Nej, det får man inte. Men där var Sandra Hodge framme och gjorde 2 poäng. Mm. Att du inte fick hålla Sandra då? Nej, jag vet inte. De ville väl ge mig lite tuffare utmaning där, tror jag. Det är rätt. Det skulle inte vara lätt här, de här 2,5 minuterna man fick bara in den på bollen. Det gick otroligt fort, tycker jag. Ja, det gjorde det.
Ja, de är passningssäkra. Och det bygger ju på timing. De hade ju många snygga kombinationer. Och nu är det himla tjat här på Sweet Lou som tycker att jag ska... Nej, han vill gärna att jag ska försöka en gång till. Och där satte du den! Du förstår, lyckan var total, ska jag säga, i den här stunden. Ja, man blir så glad. Det är väl det sista man har förväntat sig som icke-borgspelare, att man ska få i den där vården i korgen. Jag är imponerad. Jag stod och hoppade där på sidan av och skrek. Ja, jag tror ett av mina lyckligaste ögonblick i livet. Ja, det förstår jag inte. Nu är jag så nervös. Nu vet jag att nu kommer jag inte klara det en gång till. Give it to her, säger han igen. Ja, de är lite själviska. Oj. Där, dina medspelare, ja, tycker jag. Ja, du var ju het. Du satte ju ett av ett där. Ja, nej, men de... De är så inne i rutinen, vet du. Jag kommer ju in och stör lite nästan. Det är så att alla programledare får faktiskt vara med och gästspela. Så det är inte unikt. Vad som däremot är unikt, det var att vi fick vara med i omklädningsrummet. Ja, just det. Det var vi de första. Ja, har fått varit. Och göra intervjuer där. Mm. Här slapp jag stå och göra bort med René. Nej, ja. Det är han som är bort just där. Han satte minst han ingen straff. Och här kommer Sandra. Nej. Ja, de är mänskliga. Ja, det är skönt det. Men det visar också på att det är väldigt svårt det de gör. Inte minst det där. Det ser ni, nummer 30. Standing ovations. Ja, för Shadin. All right. Jag är lite slut där. Ja, man blev trött här, ja. Fast det bara var ett par minuter. Ändå är det här bara en västanfläkt mot riktig basket när man spelar försvar. För det där är verkligen jobbigt. Oj, Sandra. Do it. Ja, snyggt. Ja. Sandra, hon har spelat basket sedan hon var 11 år. Mm. Och lika lång som både René och mig. Ja, 1,70. Så man behöver inte vara 2 meter lång för att spela basket inte. Åh, här ser vi prov på Johnsons bollkänsla. Oj, oj, oj. Det vore väl något för svensk basket. Jo, alla supportrar. Han lämnar en liten öppning där. Han var alltså intresserad. Öppen för förslag att spela i Sverige. Hi. Hurry up. Hey, ball! Referee, what's it down there? Give me the ball! Hey, I'll get it. Let's go with it, baby. Här kommer Sandra igen. Hon var så bra under sin college-tid så att man har lagt undan hennes tröja och hennes nummer på tröjan. Här är en till tjej. Hon har värvat en svensk tjej, tror jag, som ska vara med och spela. Anna, and she's gonna do a trick for me. All right. Time out for Anna. What's her name? Anna. Hi, Anna. Hi, Anna. Hi. Ooh. Way to go, Anna. Yeah. Hold it up. Hold it. Det där är inte lätt. Titta. Hon håller den ett tag. Ja. Bravo. Det där är ett ämne för framtiden. Vi fick göra det där, Agneta, innan vi kom in också. Ja, vi hade lite naglar. Det ska man inte ha. Nej. Man ska inte ha naglar när man skulle ett riktigt. Look what I have for you. You like that? You like it? Jump and get it. Ah, han är fullt fast. Ja, får en vimpel. Hej Donna. Det var nog också ett litet minne för livet kanske det där. Ja, tror jag säkert. Hey, I'm in the house! Hey, ref. Move it, big body. Oh, yeah. Hey, Rob, I miss you, but I got him. Keep it moving. Oh, yeah. Oh, keep your eyes on the ball, baby. Ooh. Boom. Forbes from Douglas. Take my picture, man. Hey, give it to me. I got it. Shoot it, kid. Shoot it. Shoot it. Shoot it. Ah, Douglas hämtar en av killarna i publiken. Just hold it right there. What is it? Who's this?
My son. Jaha, du. No, this is my friend. Hello, bad news for you and your friend. He cannot be out here. And why not? Your friend is too short. Too short? That's right. Well, what about the dude out there? All right. Verkar som domaren börjar tröttna nu. What's your name? Tålamodet. Alex. How old are you, Alex? 10. Are you married? No. Got any girlfriends? No. You like girls? Yes. My man. This is my good friend, Alex. Hey, Alex. We want you to make a basket down there. Han ska få det lite lättare, Alex. Han ska få skjuta också två skott. Yeah! Oh! Tie your shoe, Alex. That's okay. Hey, Alex. Do you know there's a hole up there? Well, use it. Yeah! Yeah! Oj, Alex är så lycklig och han får såna applåder. Jag tror det är hans lilla syster som sitter där och tittar på. Väldigt duktig. All right. Jag spelar nog. Good friend Alex for his excellent shooting. You want this, Alex? We gotta get out the circle. We gotta get out the circle. Jag är XXL. Come on, circle up. We're gonna let him out. Nej, titta här nu. Ja, det här är nog inte så roligt att stå inför 15 000 personer med bara överkropp när man är 10 år. Hey Alex, I want you to do me a favor. You see all those pretty girls over there? Mm. Han är så söt. I want you to make a muscle like this. Yeah! Han faller för trycket. Ja, modig kille. You see all those pretty girls over there? I want you to make two muscles. Men visar han ju Michael Douglas att han har bra hand med barn, det är helt klart. Ja. I'm gonna fix you right up, okay? Don't worry about it. I'm just a man, he's in there. I'm gonna fix you right up. Don't you worry about a thing, Alec. Hey. What? His arm goes in there. Why didn't you tell me the arm move in that hole, Alex? There you go. Look at there. A perfect fit, man. Ja, de var väl värda nu. Ja. Yes, sir. Kick it in one time. Yes, sir. Douglas säger att man kan göra och bli precis vad man vill, men man måste jobba hårt. Nu gäller det att bli vindögd här. Ja. Tur att ni inte var inne på den här sekvensen. Ja, och där är det över. Och vilka som har vunnit, det vet du väl redan. Det är ganska självklart. Ja. Ännu en gång vann Harlem Globetrotters, den här gången i Globen i Stockholm. Och vi tackar för oss. Det gör vi. Tack Sten för att du hjälpte oss. Kul. Yes, that was that chat all right. Våldet trappas upp i Sydafrika. Svarta folkmassor drar ut på gatorna i protest mot mordet på Hani. Tre danska turister rånades i Florida idag och vi har träffat Ante och Kristina från Norrtälje som också fick sin semester förstörd. Allsvenska premiären blev en ovanligt mål. Jag visste inte att du skulle rulla dem på bröstet. Men hon fattar inte att det är jul. Ja, därför att hon är en hamster. Ny Holmsten, Katarina Everlöv och Katrin Sundberg. Seriestart för Utan en tråd, kanal 1, lördag. Barbro, nu ser du också ut som du har fått barr i näsan. Barbro! Det ger tillfredsställelse att veta att man lyckas. Det är inte så konstigt. Men nu är jag 70 år, nu får det bli lite sämre. Det går bara inte, utan jag är inte 70 år i
i själ och hjärta. Bovel Rammel har ett hektiskt år bakom sig med bok och revyskrivande. Möt honom i familjekretsen, bland nya vänner och gamla. Okej. Två veteraner, veteraner, veteraner. Jag tänker väldigt ofta på mina föräldrar. Hur skulle de ha tyckt om det här och så? Så de dyker upp, ja. Men det är ingenting som... Någonting blir bättre av att man ventilerar så mycket, utan det har jag haft inom mig, så att säga. Povel 1992. Så nära man kan komma. Kanal 1. Ikväll 21.05. Och nu, snabb i pallet, rapp.